5, 4, 3, 2, 1. Kör! 40. Höger 5 minus över krön 40. Lyft 30. Höger 4 över krön nype 2 plus. Till vänster 3 nype 2 över krön. Till vänster 3 nype 2 över krön 150. Höger 5 minus 100. Höger 5 minus 100. Höger 3 120. Höger 3 120. Pass. Höger 2 minus feldoserad till höger 4 minus över krön. Höger 2 minus feldoserad till höger 4 minus över krön. Till vänster 4 halv lång över litet krön. Höger 4 minus över krön till vänster 4 halv lång över litet krön. Öppna över stort krön 40. Lyft 40. Lyft 40. Höger 6 över lyft 80. Öppen vänster 1 i vägskäl sen här nu. Öppen vänster 1 i vägskäl 40. Höger 4 halv lång nype 3 över krön 30. Höger 4 halv lång nype 3 över krön 30. Vänster 4 över krön 30. Varning, vänster 2 minus halv lång över krön sten ytter trångt 30. Öppen höger 1 sen. Sten ytter trångt 30. Öppen höger 1 50 här nere. Vänster 3 över krön nype minus. Vänster 3 över krön nype minus 50. Krön i höger 4 sen. Krön i höger 4, 80. Höger 3 över krön, öppna över krön 120. Höger 3 över krön, öppna över krön 120. Bra. Öppen H0 vänster i vägskäl, hinder inner 100. Höger 3 plus öppna över krön 80. Höger 3 plus öppna över krön 80. Vänster 4 till krön 120. Vänster 4 till krön 120. Vänster 4 plus 200 sen. Vänster krön 120. Vänster 4 plus här nere bara håll 200. Krön 80 sen. Lyft 60. Vänster 4 plus sen. Krön 80. Lyft 60. Vänster 4 plus till höger 4 plus över krön till lyft. Vänster 4 plus till höger 4 plus över krön till lyft. Håll vänster 80. Krön 60. Höger 5 över lyft 60. Vänster 4 plus nyper 2 i vägskäl 100. Krön 60. Höger 5 över lyft här nu 60. Vänster 4 plus nyper 2 sen i vägskäl 100. Vänster 2 plus halv lång 60 här framme. Vänster 2 plus halv lång 60. Lyft i höger 3 plus till krön i vänster 4 minus. Vänster krön i vänster 4 minus till höger 4 över lyft 40. Krön håll vänster till höger 3 över krön. Krön håll vänster till höger 3 över krön 60. Höger 4 minus 60 här framme nu. Höger 4 minus 60. Höger 4 plus över krön 100. Höger 4 plus bara håll 100. Litet krön 40. Vänster 4 minus över krön öppna över krön 40. Vänster 4 över krön 40. Vänster 4 över krön 40. Höger 6 över lyft 150 här nu. Höger 6 över lyft 150. Krön 40. Höger 4 minus 40. Vänster 4 minus över krön asfalt. Höger 4 minus över krön 40. Vänster 4 minus över krön asfalt 30. Höger 1 här nu. Höger 1 i vägskäl. Öppna över krön till vänster 4 plus. Vänster 4 plus här nu. 30. Vänster 5 40. Vänster 3 minus över krön sten inne och ytter till höger 2 minus sten inne. Höger 2 minus sten inne 40. Höger 2 minus sten inne igen till vänster 3 över krön 30. Vänster 3 över krön 30. Vänster 3 minus 40. Höger 4 plus över lyft. Vänster 3 minus 40. Höger 4 plus över lyft till vänster 4 minus 30. Vänster 4 minus 30. Höger 3 öppna över krön 2 krön. Varning ner 30. Höger 2 plus över lite krön i vägs. Skäl sten inne och ytter. Sten in och ytter här. 40. Höger 5, 50. Vänster 3 minus 30. Krön till lyft i höger 2, sten inne. Krön till lyft i höger 2, sten inne 30. Krön till höger 2 plus öppna över krön. Höger 2 plus öppna över krön i vänster 4, 40. Höger 4 över krön. Höger 4 över krön här nu till vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus efter detta 40. Vänster 3 minus igen här nu 40. Höger 2 öppna halvlång över krön 40. Höger 2 öppna halvlång över krön 40. Vänster 3 till krön 20.
Höger 3 plus. Höger 3 plus här nu, 50. Höger 3 plus 50. Höger 4 plus, halvlång över krön, 40. Vänster 4 öppna över krön, 30. Vänster 3 minus till höger 3 halvlång. Vänster 3 minus till höger 3 halvlång, 80. Höger 3 halvlång här nu, 80. Höger 3 halvlång över krön till vänster 4 minus, 30. Till vänster 4 minus efter denna här nu, 30. Krön håll vänster i höger 2, krön håll vänster i höger 2, 5, 40. Krön i höger 2 plus till vänster 2 plus, öppna över krön, 60. Vänster 3 plus en. Vänster 3 plus över krön, öppna över krön, 100. Vänster 3 plus över krön, öppna över krön, 100. Pass, stort krön till vänster 3 vägskäl, sten inne. Stort krön till vänster 3 vägskäl, sten inne i höger 3 plus till lyft. I höger 3 plus till lyft, 50. Höger 4 minus till vänster 2 plus, 120. Vänster 2 plus här nu, 120. Krön i vänster 4 sen. Krön i vänster 4, 30. Höger 2, 30. Vänster 4, 30. Höger 2, 30. Vänster 5 minus till höger 4 plus, 180. Höger 4 plus här nu, 180 över krön. Krön är 40, vänster 5 minus 40, vänster 2 minus i vägskäl. Krön är 40, vänster 5 minus 40, vänster 2 minus i vägskäl till höger 4, 60. Höger 4 är nu 60, höger 3 minus till krön. Höger 3 minus här uppe till krön, till vänster 3 plus över krön, 80. Vänster 3 plus över krön, 80. Höger 3 plus halvlång över krön, 80. Höger 3 plus halvlång över krön, 80. Vänster 2 plus en här nere nu. Vänster 2 plus 40. Vänster 5 minus 40. Vänster 5 minus 40. Höger 2 minus halvlång förbi vägskäl. 30. Höger 3 minus 30. Höger 3 minus 30 här nu. Vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus över krön. Öppna över lyft till vänster 4 över krön. Vänster 3 minus över krön. Öppna över lyft till vänster 4 över krön. 30. Höger 4 plus över lyft till vänster 4 minus 30. Vänster höger 3 till vänster 5 minus över krön. 30. Höger 4 plus i vänster 5 plus. Höger 4 plus i vänster 5 plus, 60. Krön i vänster 2 plus till höger 4 plus, 40. Vänster 2 plus till höger 4 plus, 40. Lyft håll vänster, 60. Höger 2 plus lyft håll vänster, 60. Höger 2 plus halvlång öppna över krön. Höger 2 plus halvlång öppna över krön, 50. Vänster 4, 80. Vänster 4, 80. Höger 3 plus halvlång över krön, 120. Höger 3 plus halvlång över krön, 120. Men för helvete. Vänster 5 plus över krön. Vänster 5 plus över krön. Höger 5 över krön. Halvlång nyper 4. 30 höger 1 här nu. Höger 1. Asfalt mål sen. Fan! Helvete! Ja, bromsa.